Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Det är torsdag den 26 oktober. Börsen handlas kring nollan. Riktigt många rapporter även idag. Fingerprint rasar återigen på sin rapport, men Essity stiger på en stark rapport. Välkommen säger vi till ett bolag som också rapporterat. Nolatos vd Christer Wahlquist, välkommen. Men också till Gabriel Iskander och Peter Lagerlöf. Du, Christer, ni slår förväntningarna med råge, får man säga. Hur har ni lyckats med det i det här kvartalet? Alltså, vi har haft ett väldigt starkt kvartal, och det är ju då främst inom vårt affärsområde Integrated Solutions som vi har haft stora framgångar med såna här vaporizing heating products, där vi har stora lanseringsvolymer. Men även de andra två affärsområden har gått starkt. Ser du något som ni inte är så nöjda med i kvartalet när allt ser så bra ut? Alltså, summa summarum, kvartal tre var vi väldigt nöjda med. Rakt igenom. Vi har fått en tittarfråga på just det här som du nämner om VHP-produkterna. Det vore intressant att få mer information om dem. Vilka nivåer tror man på efter lansering? Andra intressanta produktområden på gång. Har du något bra svar till Sven Braun? Alltså, vaporizing heating products är ju då ett segment inom e-cigaretter. Och det är då en flergångsprodukt där man hanterar tobaksprodukter i en flergångsprodukt. Och vilka volymer som långsiktigt kommer ut av det här, det vet vi inte riktigt. Det är en tillväxtmarknad och det är en föränderlig marknad. Vi tror starkt på segmentet långsiktigt, men det kan vara lite volatilt här i början. Avseende den andra delen av frågan om andra segment, så tittar vi på den här breddningen inom vårt affärsområde Integrated Solution, där vi också tittar på uppkopplade system, elektroniska produkter för hemmet som är uppkopplade mot mobiltelefoner eller internetkopplade produkter. Hur ser ni på investeringarna i just den här VHP-delen nu när det har gått så starkt? Är det något man bör satsa mer på nu? Alltså, vi väljer strategiskt ut kunder i olika segment. Och vi har valt en kund i det här segmentet och bygger ett partnerskap tillsammans med dem långsiktigt. Det är vår ambition. Investeringsmässigt så är det rimliga investeringar i detta i förhållande till omsättningsökning. Peter, du hade en fråga. Ja, intressant där med e-cigarettssegmentet plötsligt. Alltså, hur går det till när man hittar en ny marknad och får fram produkter? Det är intressant att veta lite om processen, och sen kan det leda till annat också. Alltså, inom Nolato så har vi en strategisk approach till nya segment, och vi analyserar kontinuerligt segment som vi tror kan vara intressanta för vår teknologi och vår kunskap. Sen väljer vi då ut en stark aktör inom respektive segment som vi börjar bearbeta med förhoppning att de ska bli vår partner långsiktigt. Och detta är ett strategiskt arbete som pågår kontinuerligt inom Nolato. Och normalt sett inom Integrated Solutions-segmentet så kan man nog säga att en sån här process är en cirka treårig process. Från det man börjar bearbeta tills man lyckas med någonting. Gabriel? Rapporten var väl väldigt stark över hela linjen. Alla tre affärsområden levererade ju starka resultat. Hur ser du på den befintliga koncernstrukturen i dagsläget och omsättningsfördelningen mellan de här tre verksamheterna? Och vilka synergieffekter finns det egentligen mellan de här tre? Om jag börjar i slutet med synergieffekter, så ser vi starka synergieffekter mellan affärsområdena. I basen har vi samma teknologi, samma produktionsstruktur, alltså produktionsutrustning som krävs. Vi jobbar med samma material. Vi har en kultur i bolaget som är gemensam för affärsområdena. Sen kan man då säga att de har unikiteter. Integrated Solution är då väldigt snabbrörligt och flexibel produktionsstruktur, väldigt duktiga på att snabbt rampa upp och ta fram ny teknologi. Den är också drivet av att man vill ha mycket ny teknologi i det segmentet. Medan man då, om man kommer in på Medical, som är den andra ytterligheten, där är det en väldigt konservativ kundbas som är intresserad av ny teknologi, men man vill inte vara först. Och där kvalitet och stabilitet är det viktigaste. Den kompetensen kan vi då sprida mellan affärsmålen. Hoppar man sen då in i vårt industrial segment, så handlar det om produktionseffektivitet och lean. Så de här tre unikiteterna bildar en helhet som vi kan leverera till marknaden. Nu när mycket ser så bra ut, det mesta pekar uppåt, nya spännande segment på gång. Vad blir den stora utmaningen under kommande år? Det är alltid att kontinuerligt titta på nya segment och välja rätt kunder för framtiden. Det är vår utmaning. Stort lycka till och tack så mycket för att du kom hit, Christer. Tack så mycket. Och då lämnar vi Nolato och tittar istället på ett par av de andra bolagen som har rapporterat idag. Vi kan konstatera att Essity är i topp.
aktien stiger med 6,5% nu under förmiddagen. Fingerprint återigen då tyvärr en besvikelse på rapporten, ner hela 12%. Men Gabriel, du har faktiskt koll på HiQ, ner lite grann. Det är väl ett resultat som var ganska långt under förväntningarna faktiskt. Tillväxten tycker jag var helt okej i absoluta termer. Växer väl 5% i Q3, som är ett lite utmanande kvartal för dem. Men EBIT kommer in klart under förväntan. Det har också att göra med att de har svårt att hitta bra konsulter, helt enkelt. Det är ju så för de här IT-konsulterna att tillväxten är tätt förknippad med nya medarbetare, helt enkelt. Så att, Så en rimlig reaktion på aktien skulle säga nu ner 1%. Den är nästan oförändrad nu sist jag kollade. Så. Just det. Ja. Men utöver HiQ så tar vi en lite intressant bild, för du har screenat hela sektorn kan man säga med en lång lista bolag och nyckeltal. Det stämmer. Vi gör ju ett nedslag i sektorn en gång per år på Börsveckan, och den senaste var här för 2-3 veckor sedan, där vi lyfte fram Avega, Acando och just HiQ då, som topics. Det kom ju ett bud på Avega här i måndags. Det var lite glädjande att vi kunde tajma den. Och det händer väldigt mycket i branschen. Branschen mår generellt väldigt bra just nu. Det är god efterfrågan. Du har digitaliseringsvågen då, som sköljer över de här storföretagen som i mångt och mycket har halkat efter. Du har Internet of Things. Du har säkerhetstänket. Så det finns flera drivkrafter när det gäller efterfrågan. Sen är det, bolagen i sig har ju låga investeringsbehov. Det är ju starka kassaflöden. Man kan skifta ut väldigt mycket av vinsten. Om man tittar på den här tabellen så ser man att direktavkastningen är generellt ganska hög i branschen. Jag tror att vi kommer börja se en konsolideringsvåg som kommer bli ännu starkare här framgent. Vi såg att Acando plockade in Connecta för några år sedan. Tieto som plockade in Avega här nu. Enea signalerade igår att de vill ta in pengar till att använda till förvärv. Så att jag tror att det kommer hända grejer i branschen, helt enkelt. Och det som är negativt är att det är prispress. Det är tuff konkurrens från utländska aktörer. Så det gäller att vara selektiv. Vi letar efter bolag som har differentierat sig från de här standardiserade IT-tjänsterna. Hur kan man differentiera sig som en IT-konsult? Man kan klättra upp i värdekedjan när det gäller liksom IT-tjänster överlag. Till exempel om du tittar på Avega så har de en management consulting-del. Och det gör ju att man kan erbjuda dels management consulting men även avancerade IT-tjänster. Och den kombon är väldigt attraktiv för kunderna. Och det är ingen slump att Acando svalde Connecta, som just hade en management consulting-del. Och vi ser att trenden går åt det hållet. Det är tuffare prispress på de här enkla tjänsterna. Och de bolagen avstår vi. Spännande framtid för IT-konsulterna generellt. Peter, du har inte tittat så mycket på IT-konsulterna. Däremot har du tittat på Husqvarna, som ju kom med en rapport förra veckan som marknaden inte riktigt tyckte om, kan man säga. Nej, det stämmer. Och den har ju strappat sig, tycker jag, lite väl hårt kanske för rapporten. För där har man ju stora delar av bolaget som väldigt bra. Sen har man ett väl identifierat område som har det fortsatt tufft. Och det är som ett consumer brands. Det är ungefär 20% av bolaget. Och där går man i princip med förlust då, i den delen. Men det har gjort länge. Och det är klart att den här omstruktureringen kommer att ta lite längre tid. Men jag tycker att man fäster för mycket avseende på den här lilla delen då, och glömmer bort då att det här är ganska bra tillväxt och väldigt fina vinstmarginaler i resterande 80%. Så att det där är nog en aktie som vi ändå tror kommer att gå rätt bra under kommande året. Husqvarna lite stark reaktion ner alltså. Men vi lämnar de rapporterande bolagen och breddar istället vårt perspektiv och tittar på tillväxten i den nordiska verkstadssektorn som ser ut att vända uppåt här nu. Peter, det här är din graf. Framtiden ser väl rätt ljus ut, får man säga? Ja, nu är det prognoser det där. Men det som inte... Men det som... framtiden ofta ljus ut. Det som är intressant är ju så här, att tittar man på den organiska omsättningstillväxten i nordiska verkstadsbolag så har den faktiskt fallit 4 år i rad. I år så växer den. Och ska man vara riktigt optimistisk kan man säga att om man jämför med förra konjunkturcykeln, då skulle man vara någonstans 2003, kanske 2004. Och då ska man åtminstone ha ett par år till då med en rätt bra drag, alltså i egentligen investeringsvar och efterfrågan. Det är det framför allt handlar om här. Då. Och gissningsvis så är vi ett läge i konjunkturen där kapacitetsutnyttjandet har kommit upp ganska mycket. Lönsamheten har förbättrats och bolagen har råd att investera.
Och det där brukar inte gå över på bara ett par kvartal, utan det borde rimligtvis vara några år med bra tillväxt framöver. Många verkstadsparter har kommit in relativt bra nu i rapportperioden. Ja. Hur mycket av det här är inprisat då, kan man säga? Ja, men ganska mycket, ska jag säga. Det är klart att det är ingen analytiker som tror att vinsterna abrupt ska falla 2018 och 2019, utan det är ju en fin och stigande trend där. Mm. Så att, ja. Nej, men jag tycker någonstans så man kommer högst sannolikt ha en väldigt bra marknad. Sen potentialen i verkstadsbolag från de här nivåerna, det kan man diskutera. Men visst, blir den här tillväxten på 10-15%, då kommer de att fortsätta gå hyggligt. Precis, så det är inte bara i Norden som vi ser tillväxt, utan globalt så har vi sett tillväxt i de allra flesta länder. Du har med en tabell här. Ja. Vad är det som är intressant med det här? Ja, det som är intressant med det här heter den kolumnen som heter förändring. Och det är skillnaden i BNP-tillväxten det här året jämfört med förra året. Det här är siffror från IMF då. Och då kan man se där att alla länder förutom Storbritannien som har sina brexitproblem, Indien som har haft sitt momsreformsstrul kan man säga, har klart högre tillväxttal 2017 än 2016. Så att det sker en uppgång på bred front, och det hör man ju och läser också i rapporter från cykliska bolagen, att det är som alla delar av världsekonomin faktiskt går åt samma håll. Det är faktiskt inget av de stora 45 största ekonomierna i världen som har fallande tillväxt i år eller minustillväxt, utan alla är på plus. Och det får man nog gå tillbaka till 2006 för att se. Mm. Gabriel, tar ni hänsyn till den här aspekten på något sätt i era analyser? Ja, absolut. Vi har ju sett att de stora verkstadsbolagen har levererat på bred front. Det är stark tillväxt i nästan samtliga regioner. Mm. Och så. Det man kan tycka att, ja, det är som Peter säger, att förväntningarna är ju, har ju hängt med uppåt. Så att säga. Så vi letar bolag som kanske har rätt mycket internt själva att göra. Alltså, ta Volvo till exempel. Där finns det fortfarande en del kvar att göra lönsamhetsmässigt, koncernmässigt, alltså strukturmässigt. Och kanske får vi en avknoppning av anläggningsmaskiner och så där. Så att det är den typen av bolag som jag primärt letar efter. Och kanske inte riktigt Atlas Sandvik som har presterat. De har ju fått, det är en befogad kursuppgång, men där känner jag mig lite mer obekväm med värderingarna. Den här perioden av tillväxten har ändå varit rätt lång. Du hade en tabell över USA. Ja, just det. Månaderna är ganska många månader nu som vi har haft en rätt bra konjunktur. Ja, det här är väl kanske den... Om du frågar 10 stycken makroekonomer om var någonstans vi är i konjunkturcykeln, så får du nog 10 olika svar. För det här är fruktansvärt svårt, för den här cykeln har varit väldigt konstig. Den här tabellen visar alltså längden på olika expansionsfaser i amerikanska ekonomin. Och snittet då, från 60-talet framåt är 71 månader har pågått. Det här har faktiskt hållit på i 100 månader redan. Så på det sättet ska man säga att det här är ju övermogen. Det är fallfrukt, det kan bara gå ner. Men tittar man i den sista kolumnen så kan man konstatera att tillväxttakten i snitt den här konjunkturuppgången har varit det lägsta. Ja, och då kan man säga att det finns fortfarande kanske kvar och rätt lediga resurser i ekonomin. Det är nu man börjar investera. Man kan nog tänka sig att en och annan som har lämnat arbetskraften i USA kommer tillbaka. Så här. Så att det borde rimligtvis vara ett par år kvar i alla fall, den här cykeln. Jag tycker nästan att den sista grafen då är det mest talande. För där ser vi att det är först efter åtstramningar från centralbankerna som vi får recessioner. Ja, just det. Och det här, man kan göra olika varianter på den här grafen. Men det här visar helt enkelt den korta räntan, Fed Funds, minus nominell BNP-tillväxt. Och man kan väl förenklat säga att när den är över noll, så då har man lätt åtstramande penningpolitik. Och då kan man konstatera att när den har varit över noll, när den stramas åt, då har det alltid blivit en lågkonjunktur. Och man kan nästan lägga såna här börskorrektioner också i samma fält där som recessioner, för de sker samtidigt. Och nu ligger vi fortfarande på extremt låga nivåer. Mm. Riksbanken lämnar räntan oförändrad idag. Hur lång tid tror du det tar innan vi har tillräckligt med åtstramningar för att det här ska vända? Jag tror, nu kan man säga att till viss del är det här diskonterat i börsen, för värderingarna är ju högre än normalt också, så att det finns ju någonstans i kurserna. Men man har ju rimligtvis ett par år till med en väldigt lätt penningpolitik. Och i Sverige så ungefär om 2 år har vi som orkar oss över nollstrecket i reporäntan enligt Riksbankens egen prognos. Och ECB signalerar väl något liknande då. Så att, jag vet inte, jag tror penningpolitiken kommer nog fortsätta vara understödjande. Det kanske är någonting annat som kan knäcka i konjunkturen den här gången. Vad vet vi inte, för det är per definition okänd mark. Ja. Men räntan förefaller ju att hålla sig kvar på en ganska låg nivå även de kommande 1-2 åren. Och då har vi egentligen fått svaren på var vi är i konjunkturcykeln. Och ska man då äga aktier i den här goda konjunkturen, ja, då kan man fråga Gabriel vilka aktier man ska äga. Gabriel har nämligen skapat en hundportfölj.
Nu får du förklara konceptet. Ja, alltså, det här konceptet ska man ta med en nypa salt. Det är mest en kul övning som vi gör på Börsveckan en gång per år. Den utgår från Dogs of the Dow, som det heter. Det är en investeringsstrategi som är välkänd i USA och säkerligen även här i Sverige bland många förvaltare. Och så. Men den går ut på att man varje år tar fram en lista över de 10 bolag på Dow Jones då, som har högst direktavkastning. Köper de bolagen och utvärderar efter ett år. Och det här ska man göra om och om igen. Empirin visar att man har gått tillbaka till 1920-talet och mätt det här. Och den här strategin har gett en överavkastning på några procent jämfört med index. Då. Mm. Och så har vi på Börsveckan tyckt att varför inte göra en Börsveckan-variant av det här? Och då, det kallar vi Börsveckans hundar. Och det här gör vi en gång per år. Vi har gjort det de senaste 5 åren. Men den är lite modifierad. Den går ut på att vi sållar bland bolag på Stockholmsbörsen som följs av minst 5 analytiker. Och vi sållar efter lägst P/E-tal på innevarande års vinstprognoser. Gör man den övningen så får man fram en lista. Väldigt många av de bolagen förtjänar ju sina låga P/E-tal av olika skäl. Det kan vara value traps, det kan vara att branschen ser ganska tillväxtutsikterna ser ganska dåliga ut och sådär. Så att det är ingen slump att bostadsutvecklarna finns representerade på den här listan. Och så. Och tittar vi som sagt 5 år tillbaka, vi har gjort den här övningen i 5 år och det är om vi backar till den förra bilden då, så ser vi hur de har gått historiskt där. Ja, det är smått fantastiskt faktiskt hur den har gått. Och som sagt, det här ska man ta med en nypa salt. Det är liksom ingen raketforskning bakom, utan det är mest en kul övning. Men undantaget är fjolåret där vi inte riktigt orkade komma upp till samma nivå som index. Och det hade vi inte så många verkstadsbolag i den portföljen. Då. Vi ska snart titta närmare på just vilka bolag som ingår just nu. Men vad tycker du om det här temat som filosofi, Peter? Över tiden så är det svårt. Men det är klart att på kort sikt så funkar det säkert. Men det som är intressant är, som nämndes här också, att bolag som har en hög direktavkastning. Direktavkastning är viktigt. Tittar man på långa serier, så tittar man på totalavkastningen man får på en investering. Då är utdelningen mer än hälften i snitt. Och det tenderar man att glömma bort. Jag tror många fokuserar för mycket på priset och glömmer bort utdelningen. Så att det där tror jag i alla fall, det är ju så att säga, teoretiskt så är utdelningen viktig och det är ju ett bra selektionsurval som är så tänker. Och en snabb titt på bolagen då. Vi har dels då de som ser lite dyrare ut. Det är många bolag det här. Handelsbanken, bland annat Scandic Hotel, Humana. Går vi till nästa så har vi de som är ännu lägre P/E-tal ända ner till Tethys Oil på 6,5. Och som sagt, det är befogat att många av de här finns på den här listan. Men jag tycker ändå ett bolag, storbankerna har tagit väldigt, väldigt mycket stryk här på sistone. Swedbank har vi själva i portföljen. Jag tycker det är lite väl hårt hur den har straffats. Yielden börjar närma sig 7% och så. Så att det är klart att det finns en oro kring bostadsmarknaden och så, men min bedömning är väl att man kanske har tagit i lite för hårt när det gäller Swedbank. Ja, alla banker har straffats på sina rapporter. Vi har sett även idag Nordea. Vad tänker du om bankerna, Peter? Jag tror så här. Banker är ju som sektor, det kommer inte vara någon spektakulär tillväxt och så där. Men de har en fantastisk direktavkastning. Så totalavkastningen kan nog bli helt hygglig tror jag ändå på ett års sikt. Sen så tror jag också att Swedbank blir straffad eftersom de har väldigt stor fokus kanske på privatmarknaden, bostäder. Men nu visar det sig att nu har både SCB och Nordea kommit där man hoppas på någon förbättring på företagsutlåning och den lyser med sin frånvaro. Snarare sjunker. Så att om man summerar rapportperioden så kan det mycket väl vara så att ändå Swedbank sticker ut. Ja, men det där ser inte så dumt ut ändå. Du har en fantastiskt lönsam bank med en enorm kassagenerering så att du kan nog räkna med de där 7% i direktavkastning. Och ett bolag som vi såg också på listan det var Bravida. Du äger Bravida, eller hur? Ja, vi är ganska stora ägare på Landebo där i Bravida. Och jag tror också att det har gått för dåligt. Man tror helt enkelt att man påverkas väldigt mycket av den här eventuella inbromsningen av nyproduktion av bostäder. Men det är en väldigt liten del av bolaget. Det är väldigt mycket annat. Och det är väldigt mycket underhåll som driver vinsterna i Bravida. Så att det där känns lite för så här, grundanalys. Jag tror det är andra faktorer som kommer att avgöra om Bravida är en bra investering på ett års sikt eller inte. Ja, spännande. Då har vi en hel del bolag att följa upp, minst sagt. Tack för att ni har tittat idag. Imorgon är Börslunch tillbaka med Niklas Wellfelt och Niklas Thorén Lorentzon. Missa inte det. Tack för att ni har tittat.